Vårt begrepp inom FN-systemet, det är långt ifrån alla medlemsstater som är demokratier och det råder ju olika meningar om hur länder ska styras helt enkelt. Pandemin som vi har fått kämpa med ett litet tag har ställt till det på många sätt. Och år 2020 var ett väldigt tufft år om man ser till den demokratiska utvecklingen i världen. Enligt den internationella organisationen IDEA så är det bara ett 20-tal länder som idag kan räknas som fulla demokratier. Under pandemin så har då demokratin försvagats och vi vet alla att restriktioner och nedstängningar av samhällen har gjorts. Och vissa regimer har ju tagit tillfället i akt här att dra åt svångremmen lite grann och ytterligare inskränka på medborgarnas fri- och rättigheter. Helt enkelt på obestämd tid många gånger också, vilket är ett problem i sig. Det svenska biståndet har ett starkt fokus på att stödja demokratin. Och nu under den senaste tiden så är det som så att utvecklingen i en del av de länder där Sverige ger bistånd då, går åt fel håll då, när det gäller den demokratiska utvecklingen. Så nu är det min stora glädje att släppa in herrarna här, Anders och Micke. Jag tänkte att jag ska börja och ställa samma fråga till er båda. Hur mår demokratin i världen idag, skulle ni säga? Ingen lätt fråga, men jag tänker att vi börjar här med Mikael. Mikael, Michael. Tack. Och tack för att jag får vara här och prata om detta jätteintressanta och relevanta ämne. Hur mår demokratin i världen? Ja, precis som du just sa, den är utmanad. Vi har sett negativa trender, negativ trend för demokratin de senaste 10-15 åren. Och precis som du sa, vi har ett mindre antal fulla demokratier, framförallt 2020 om vi jämför med för första gången förra året 2020 så var mer än hälften av världens länder icke-demokratier i en sån stark liksom, definitionsmening, och det har inte varit sedan 2001. Pandemin har definitivt haft konsekvenser i form av åtgärder som regeringar har ansett sig varit berättigade att ta. Men också till viss mån tvingats, men också ansett sig ha rätt att genomföra åtgärder. Men som sagt, den här trenden med den demokratiska nedgången, den var tydlig långt innan pandemin. Vi ser regionala skillnader i hur demokratin har utvecklat sig, även under de här sista 18 pandemimånaderna. Särskilt tufft Mellanöstern, Nordafrika. Men det är också viktigt att komma ihåg att bara i vårt eget närområde så ser vi hur demokratin är på tillbakagång. Även om det är ett ganska starkt ord, men att demokratin utmanas mer och mer frekvent, även i europeiska länder. Och vad vi ser då är ju civilsamhället inte ges tillräckligt mycket plats. Ges mindre och mindre plats för deras aktiviteter. Mediafriheten utmanas. Stort problem som vi ser på det. Och givet den här bakgrunden med liksom negativ trend så tänkte jag bara redogöra kort för vi enas ju om att ja, det är en utmaning för demokratin. Regeringen har tagit ett stort initiativ, gjordes för 2,5 år sedan. Demokratisatsningen kallar vi det. Där är vi från regeringens håll och vi då som utförande olika departement och myndigheter. Det är tre särskilda utmaningar som vi ser att vi behöver adressera. Och det ena är det demokratiska utanförskapet. Där vi ser att allt för få anser sig ha tillräckligt mycket intresse för att kunna tillräckligt mycket om samhället, det man lever i, men också världen i stort. Uppemot en femtedel av Sveriges befolkning, och det tycker jag är lite intressant här i Sverige, känner att man inte är tillräckligt väl insatt för att vara en aktiv, engagerad medborgare. Ungefär en fjärdedel av Sveriges medborgare har aldrig agerat för att påverka i någon typ av samhällsfråga emellan val. Det skapar ju, då ser man att har man den utvecklingen, då skapar det till slut ett demokratiskt problem där väldigt många ställer sig utanför debatten. Det var det. Det andra, det hotade demokratiska samtalet.
Vi ser att det är ett allt hårdare samhällsklimat där debatter skjuter iväg på internet åt alla möjliga håll väldigt snabbt. Och det är allt vanligare att demokratibärande röster tystas på olika sätt. Detta leder till självcensur, att människor inte vågar prata ut. Och vilket givetvis är ett jätteproblem ur ett demokratiskt perspektiv. Slutligen, antidemokratiska aktörer som flyttar fram sina positioner. Och det handlar inte här om att jag tar ställning för någon höger eller vänster, men att folk som anser sig ha rätt att med hot om våld eller faktiskt våld tysta människor eller hota folk till tystnad. Det här har blivit allt vanligare i Sverige, men i världen i stort. Och jag skulle bara vilja säga att egentligen det här kunskapsläget är för mig det mest slående. Där folk, människor anser att man inte är tillräckligt kunnig. Och man får kanske sin input, sin information från några få internetsajter eller nyhetssajter. Skapar en stor fara för demokratin. Och det är något vi har som gemensamt att hantera framöver. Där tänkte jag stanna med den frågan. Ja, men tack så mycket för det utförliga svaret, får jag säga. Och det finns att göra. Det står klart, både här hemma och i övriga världen. Men då hoppar jag över till dig, Anders. Då, vad är dina tankar kring demokratin och hur den mår från ditt perspektiv? Ja, nej, men det är bara att instämma i det som Micke säger här. Och det finns inte så mycket att lägga till vad gäller liksom de här utmaningarna. Jag tyckte den var väldigt heltäckande bild som Micke gav. Och det vi har sett och som är på senare tid är ju under pandemin hur det demokratiska utrymme som redan var hotat, starkt hotat, har liksom förvärrats. Och att de auktoritära tendenserna runt om i världen har förstärkts ytterligare och att man har använt också den här, vad ska jag kalla det för, möjligheten att stänga ned. Eller ibland skyldigheten att stänga det, men också använt den på ett väldigt farligt sätt i många länder. Och auktoritära regimer har blivit ännu mer auktoritära och mindre auktoritära har blivit auktoritära. Så att det vi ser framförallt attackerna mot yttrandefriheten, mot fria oberoende media, men också hur man hanterar information och fakta. Det är den här faktaresistensen, det är, tycker jag, är väldigt oroande. Och det bidrar ju till att vi känner att vi som jobbar med bistånd och i vårt fall då myndighetens biståndssida, att vi har väldigt mycket jobb att göra på den här fronten. Och också glad att kunna säga att en fjärdedel av vårt samlade bilaterala bistånd går just till demokrati och mänskliga rättigheter. Sen vill jag bara lägga till Mikas då den här ganska gloomy picture, mörka bilden som målas upp, att det finns ju ljuspunkter på himlen. Och Micke och jag har ju tillbringat flera år i Afrika. Du senast i Kenya, jag jobbade i Kenya för några år sedan. Och där har vi ju sett hur domstolsväsendet har stått upp mot attacker mot demokratin och mot landets grundlag. Och kunnat så att säga, gå emot försök från regimens och oppositionens sida att sätta demokratin ur spel nu på senare tid. Och vi har såg valen i Zambia, tycker jag också är ett väldigt bra exempel på när de demokratiansträngningarna, både framförallt från inhemska aktörer och afrikanska aktörer, men också med stöd från omvärlden och från Sverige, att det ger resultat. Och vi ser en demokratisk transition från en regim till en annan i fria och öppna val, vad som förefaller vara fria och öppna val. Så att, det får man också ha i åtanke, att det finns ljuspunkter. Ja, det är ju glädjande att det finns det, att det händer lite i alla fall i rätt riktning. Det ger ju hopp för framtiden, så att det är bra att du lyfter dem i en liten gloomy picture, som du sa där. Jag tänker att jag vänder mig till dig igen här då, Micke. Sverige ger ju mycket stöd till FN. Och jag skulle gärna se mer för all del, men vi ger mycket stöd till FN och verkar för ökad demokratisering i världen. Hur kan Sverige genom det här engagemanget i FN faktiskt bidra då till att det blir mer demokrati i världen? Jag tror det är viktigt att man ser till liksom FNs mandat. Och det är primärt tre områden där FN är verksamt. Det är fred och säkerhet. Det vi ofta ser i medier, säkerhetsrådets arbete, fredsbevarande operationer i fält och så. Och där tycker jag det är tydligt. Där det uppstår krig eller konflikt, där åsidosätts de demokratiska principerna, liksom människovärdet, mänskliga rättigheter, det åsidosätts väldigt snabbt.
Och de svagaste i samhället tenderar att drabbas hårdast och snabbast. Så orättvis och ojämlikhet blir än större där fred och säkerhet hotas. Så den är för mig en grundpelare. Det andra pelaren för FN, det är hållbar utveckling. Och då pratar vi om ekonomisk, social och miljömässig utveckling. Oavsett här om vi pratar om fattigdom, social exkludering eller konsekvenser av klimatförändringar, så handlar det egentligen om hur de här sakerna påverkar människor olika. Det vill säga igen, ojämlikhet. Så pelare två, hållbar utveckling. Den tredje, det är mänskliga rättigheter som FN är tungt engagerat i. Och det är ju på något sätt kärnan i det demokratiska samhället. Alla människors lika rätt och värde. Och att alla människor har ett sätt med rättigheter. Oavsett var man är, vem man är. Allt vanligare är det att mänskliga rättigheter kränks runt om i världen. Och varför FNs verksamhet och de allt från förhandlingar på liksom en väldigt hög nivå till arbete på landnivå, varför det arbetet är så kritiskt. Mm. Och jag skulle säga då att de här tre områdena, fred och säkerhet, hållbar utveckling, mänskliga rättigheter, de blir alla positiva för den demokratiska utvecklingen om de kan genomföras av FN på ett bra sätt. Och därför så är vi från Sverige, oavsett om vi är från UD eller Sida, väldigt stolta att kunna vara en sån stor partner till FN politiskt och ekonomiskt, med finansiellt stöd. Och vi tror genuint att de här insatserna, de här bidragen, bidrar till demokratisering. Och det är då verkligen värt att notera att det är allt från de här förhandlingarna som sker om mänskliga rättigheter, oftast i Genève eller Genève i det fallet, till det som görs verkligen på landnivå, lokalt. De behövs båda lika mycket. Mm. Försvara det som har uppnåtts i form av det internationella regelverket, men att också se till att det genomförs av centralregeringar och lokala myndigheter på landnivå. Och där har FN en väldigt viktig roll i att övervaka, i att följa upp. Och det gör vi i väldigt stort partnerskap tillsammans med dem. Mm. Ungefär så. Ungefär så. Bra, bra förklarat. Toppen, tack för det. Då går jag vidare till dig, Anders, här igen. Sida fördelar ju biståndsmedel som har demokratianknytning såklart. Hur ser Sida på FNs roll när det sker förändringar i den demokratiska utvecklingen i de mottagarländer som finns? Mm. Det är förstås att vi ser ju att FN har en helt central roll, en väldigt viktig roll just när det sker förändringar, både till det bättre, men tyvärr, som det har varit på senare år, ofta till det sämre. Och vi ser på vårt stöd till FN och genom FN, beskriver det på tre sätt. Det ena är att vi bygger upp långsiktig kapacitet för FN att agera och att vara stöd till länderna, både till ländernas regeringar och offentliga aktörer, men också till civila samhällen. Och det gör vi genom fleråriga avtal och ett långsiktigt stöd, långsiktigt åtagande i våra samhällsländer. Och sen har vi då flexibla stödformer, att vi ger löst öronmärkta stöd i så stor utsträckning som möjligt för att FN ska kunna agera snabbt och ställa om snabbt när de här förändringarna sker. Och det kan vara också stödformer som till exempel till hela landprogram, inte till specifika projekt eller till små insatser, utan till hela landprogram, så att man kan använda våra pengar där de behövs som mest. Så att det svenska biståndet är alltid där det ska vara, genom att de används till de behov som uppstår eller finns på marken. Det kan också vara stora globala tematiska stöd till den tematiska områden som vi prioriterar inom social utveckling, inom demokrati, inom hälsa och så vidare. Och sen har vi jätteviktigt förstås att kunna ge särskilda stöd när det uppstår särskilt stora behov. Och pandemin är ju ett jättebra exempel på när vi har också då, det har vi ställt om det svenska biståndet för att bistå FN i de här olika faserna av pandemistödet, den akuta fasen, hälsostödet, det humanitära stödet och sen nu den långsiktiga uppbyggnaden till länderna och förstås också vaccindistribution, som behövs mer än någonsin nu. Och de här delarna av vårt stöd till FN tillsammans och kompletterar så att säga, och ger FN förutsättningar att arbeta på bästa möjliga sätt.
Ja, just det. Ja. Jag tänker nu tog du upp det lite grann här, Anders, men jag tänker ställa frågan till dig ändå, Mikael, att Sverige är ju, som du nämnde, en väldigt stor givare av just kärnstöd, som det kallas. Många andra länder är ju specifikt riktade stöd till olika saker som man vill få genomfört och satsa på och så där. Men varför har Sverige valt att ge mycket kärnstöd, om du resonerar lite grann kring det? Absolut. Om det är något du kan tillägga, om man säger som Anders tog upp där. Mm. Men har du någonting ytterligare som du skulle vilja lyfta i sammanhanget? Om man säger ja, så? Mm. Nej, men det är ju så här. Det finns ju få organisationer som får mer, ska vi säga, stryk i offentliga debatten än FN. Det är väldigt lätt att skylla på. Mm. FN misslyckades. FN gjorde inte tillräckligt. Mm. När man skriver så, då menar man egentligen att FNs medlemsstater misslyckades. FN är inte starkare än vad vi som medlemsländer gör det till. Hur starkt vi vill att FN ska vara. Vi är definitivt FNs svagaste länk. Mm. Allt som FN gör vilar på, som alla organisationer gör, vilar på hur mycket resurser man har, hur mycket pengar. Och hur vi väljer att ge de pengarna och med vilka typer av villkor vi knyter till de pengarna, det avgör hur bra, hur mycket, hur bra och hur snabbt FN kommer kunna genomföra insatser, oavsett om det är utveckling eller humanitärt. Kärnstöd, som då Anders nämnde här, det är ju det man ger till en organisations budget. Som här får ni 2 miljoner dollar, ni får använda dem i enlighet med er övergripande arbetsplan, hur ni vill. Medans öronmärkta stöd, det är då verkligen riktat till, som Anders sa här, till någon sektor oftast. I bästa fall är det på landnivå, men ofta är det ju till ett land, till den sektorn. Eller kanske till och med till det här projektet inom den sektorn. Och det innebär att FN inte har tillräckligt mycket förutsägbar finansiering. Mm. Och då är man inte redo. När det händer något som kräver den här omställningen som Anders pratade om, Afghanistan, jordbävningen i Haiti. Alltså det händer ju varje år flera sådana här större händelser som kräver att FN ska kunna ställa in fort och börja. Då har man inte de resurserna. Så det här är, framförallt när kriserna inträffar, då är det här kärnstödet av oerhörd vikt. Och Sverige är en av de absolut största kärnstödsgivarna. Vi är inte jättemånga kvar i den klubben. Vi är stolta att vara det. Man ska inte tro att vi är dumnaiva, för det är vi inte. För vi följer upp så gott vi bara kan de här medlen. Men vi vill visa det genom de här bidragen, så visar vi politiskt stöd och förtroende för FN som behöver det mer än någonsin. Det är väl vad jag skulle säga om kärnstöd. Ja, men det var bra förklarat där, tycker jag, som komplement. Ni kompletterar varandra bra i frågan. Jag går vidare till dig, Anders, igen här med, hur skulle du säga att förändringarna i omvärlden när det gäller både fred och konflikt och demokrati i världen skulle ha liksom påverkat det svenska biståndet, om du går tillbaka liksom det senaste decenniet? Och hur har pandemin sedan också påverkat utvecklingen, måste jag ju fråga. Nej, men av den bild som har målats upp nu också om hur världen förändras och förändrats de senaste 10 åren och mer därtill, så har vi ju också förstås varit tvungna också att ställa om vårt bistånd, så att vi jobbar mer och mer idag i svaga stater, i konfliktdrabbade länder, i sköra, som kallas fragila stater, och i länder som har väldigt svaga och bräckliga system. Och då blir ju förstås FN och det multilaterala systemet blir en jätteviktig partner för oss, eftersom FN jobbar så nära partnerskap med länderna. Och därigenom så kan vi vara med och bygga upp de här bräckliga systemen tillsammans och genom FN och tillsammans med andra givare. Vi sticker ut, kan man säga, mycket jämfört med andra givare, både i att vi ger så mycket genom FN. En tredjedel av alla Sidas utbetalningar går genom FN-systemet och olika FN-organ. Men vi sticker också ut att vi ger så mycket till för demokrati och mänskliga rättigheter. Så där är vi liksom på en ytterkant. Jag tycker att det som jag var inne på först här, att vi jobbar långsiktigt med de här fleråravtalen på ett förutsägbart sätt, så att det internationella systemet och FN kan planera långsiktigt och bygga upp kapacitet, eftersom man vet att världen, så att säga, det blir allt svårare att nå ut med hjälpen i de kontexter som vi jobbar i, de länder vi jobbar i. Men också att vi då
utveckla de här flexibla stödformerna. Och där FN ofta lyfter fram Sverige som ett exempel till de andra givarna, att vi skulle gärna vilja se att ni följer Sveriges väg. De här stödformerna ger oss muskler, det ger oss möjligheter att agera snabbt. Och det gäller ju både det humanitära stödet och det långsiktiga stödet och det fredsbyggande stödet. Och sen har vi också så att säga, på senare år skärpt den rättighetsbaserade ansatsen, så att allt vi gör i vårt bistånd har en utgår i det som Micke var inne på, i det här internationella rättssystemet och rättighetssystemet som FN vilar på. Och att mänskliga rättigheter är så att säga grunden för hur vi tar oss an andra stödområden. Och sen har vi ju, vi vet ju att kriser och katastrofer och kriser och krig kommer att, så att säga, fortsätta att hända runt om i världen, så vi måste också fortsätta att utveckla den här kopplingen mellan det humanitära, det långsiktiga och det fredsbyggande, och att de här tre ska jobba så att säga väldigt nära ihop och kunna också jobba vara kommunicerande kärl på landnivå och på global nivå, så föra ihop de olika aktörerna med varandra. Det är också en viktig roll för oss. Just det. Jag tänker att jag började med att ni fick samma fråga, bara två. Och jag tänker att vi, nu när vi ska strax runda av det här samtalet, så ska ni också få samma fråga, båda två. Och ni har ju också, båda två, då lyft positiva grejer med vad Sveriges bistånd, att det verkligen behövs i världen så som den ser ut. Kärnstödet och vad det är för skillnad och sådär. Men om man tittar på... om ni skulle kunna ge några exempel på där svenskt bistånd har bidragit, liksom konkreta exempel. Någon av er som skulle vilja lyfta någonting där? Kan ni... Micke? Tar ett exempel. Möjligt att vi båda i någon mån... Han landar i Kenya här. Jag kom hem bara för några veckor sedan. Så, men vi hade val i Kenya hösten 2017. Blev väldigt omtvistat. Presidenten ansåg att han hade vunnit. Det tyckte inte oppositionsledaren. Det blev omval eftersom högsta domstolen förklarade valet ogiltigt. Oppositionsledaren ställer inte upp i omvalet. Presidenten blir således omvald. Fram på vårkanten så har läget blivit väldigt, väldigt infekterat, och Kenya är väldigt etniskt betonat. Man röstar primärt efter etniska linjer. Politiska partier har nästan inga plattformar i sakfrågor, utan man röstar på sin etniska kandidat. Mm. Och med andra ord, partierna i Kenya, de pratar aldrig med varandra. Man bara skäller på varandra i media. Men det blev väldigt infekterat och det blev upplopp, och det var väldigt nära att Kenya hade kunnat se annorlunda ut, tror jag, idag än vad det nu gör. Helt plötsligt så skakade president och oppositionsledare hand med varandra och insåg att Kenya ska inte hamna i konflikt. Vi ska lösa det här. Men för att uppmärksamma det här så kom en civilsamhällesorganisation på idén att vi ska härma det som i Sverige heter Almedalen. Vilket ju är en intressant vecka i vårt politiska liv. Men i Kenya är det nu tre dagar som med början 8 mars, vilket är firandet av den här handskakningen som ägde rum våren 2018, så träffas politiska partier. Och det är UNDP, alltså FNs utvecklingsprogram, som var inne och stöttade så att det här kunde ske. Träffas politiska partier, de har paneldebatter, de presenterar sina faktiska sakpolitiska program. Det är med andra ord, man främjar ett demokratiskt samtal som höjer kunskapsnivån bortom bara den rent etniska magkänslan. Det är så här jag måste rösta. Och man främjar ett samtal mellan de här partierna. Ett litet exempel, men som ändå har väldigt stor effekt i en sån kontext som den kenyanska. Ja, verkligen roligt att höra detta. Jag tänker 8 mars var ju bra också. Ja, eller internationella kvinnodagen, yep. Det var en bra vald dag. Anders, du var inne lite grann i början var du och talade kring Zambia och där. Mm. Är det någonting du vill plocka upp, eller har du ytterligare något? Det, jag tycker man blir väldigt glad när man öppnar en svensk dagstidning och så ser man, det är inte så ofta det skrivs om ett land som Zambia i våra svenska dagstidningar, och så ser man en beskrivning av den här demokratiska transitionen
revolutionen som skedde för någon månad sedan. Och där det svenska biståndet har varit med och spelat en väldigt viktig roll genom ett långtgående och under många år starkt demokratistöd. Mm. Och det är ju förstås inte bara genom FN, men FN har varit en viktig aktör. Men det är ju också stöd till civila samhället, både till civila och offentliga aktörer. Och genom FN då med den givargemensamma valfond som sattes upp innan valet just för att ge stöd till de olika valinstitutionerna som jobbade kring valet. Så att det tycker jag är en jättesolskenshistoria, och vi önskar förstås Zambia all lycka till, och vi kommer fortsätta vara engagerade genom FN och på andra sätt. Sen av alla som jag själv varit med och jobbat kring med, så tycker jag ändå att om man går tillbaka, det är faktiskt nu 15 år nästan i tiden, men 10-15 år, apropå det här med kriser kommer och går, men alltså, vi pratar inte så ofta om HIV/AIDS idag, men där var ju vårt stöd också genom FN och civila samhället till UNAIDS och Treatment Action Campaign i Sydafrika jätteviktigt för att just kunna få sydafrikanska staten att börja dela ut bromsmediciner till alla som behövde det. Och det var ju de internationella påtryckningarna och biståndet. Och går man ändå längre tillbaka så har vi kampen mot apartheid och så vidare som också var ett massivt stöd. Så att, ja, det finns många, många sådana att ha med oss framåt också när vi går fram och vet att det är möjligt med förändring. Det är möjligt. Och det är möjligt. Alla vill ha också demokrati. Men det tar tid, det gör det. Det är ju långa processer. Jag tänker på Zambia nu, att Sverige har varit där långt tidigare och vad det har lett till. Och att det många gånger också kan vara svårt att mäta biståndet. För det är inte så himla lätt alla gånger. Vissa saker kan man givetvis mäta, men andra saker kan man inte mäta. Så att det är... Ja, men det står ju klart att det behövs och att det gör skillnad. Får jag säga en sak till? Ja, du får. Ja, nej, men alltså, demokrati tar tid. Jag tycker det är en jätteviktig slutsats. Och det är också någonting som måste näras och underhållas hela tiden. Den är liksom, den kampen är aldrig vunnen, utan den måste fortsätta att vinnas dag för dag, månad för månad, år för år. Bra. Och det gäller även här i Sverige. Det gör det, verkligen. Vi hade uppe det för diskussion igår. Tar vi demokratin för given många gånger? Alltså, hur ska vi värna demokratin och hur ska vi främja demokratin? Så att vi behöver bära med oss det allihopa, hur vi ska förvalta det som tidigare generationer här hemma har stridit oerhört för. Och att vi behöver vara observanta och vi behöver agera och vi behöver hela tiden ta hand om den så att den inte försvinner stegvis, vilket kan ju vara fallet ibland. Jag tänker som så här att jag tackar er båda jättemycket för att ni var med i denna diskussion. Jag vill också tacka publiken här på plats, och jag vill tacka publiken som är med digitalt. Vi som arrangerar det här passet är ju Svenska FN-förbundet, och om ni vill veta mer om vår verksamhet så vill jag tipsa om att gå in på vår hemsida fn.se, där ni också kan bli medlemmar om ni är intresserade av de frågor som vi jobbar med. Så med detta så säger jag tack till alla och önskar er en trevlig helg.